Det är den sista torsdagen i juli. Det är händelserikt mer än någonsin tidigare. Vi har ännu mer händelserika händelser framför oss. Och för att ta några exempel. Vi måste ju göra de här klippen nu. Det är ett väldigt påbud kring det. Och vi kan väl börja med till exempel USA, där Robert Mueller har blivit förhörd då eller ställt upp och vittnat. Och det tillkom ju ingenting nytt och det är så att de samlade medierna i vår omvärld är väl ganska eniga om att det här var inte så vidare lyckat för demokraterna och den djupa staten. Vi kan vidare konstatera att här i Sverige är man inte riktigt av samma inställning när det gäller de rättsliga principerna kring det här. Det är nu en gång så att en åklagare varken kan fria eller fälla någon. Och det gäller även Robert Mueller. Han kan inte fria Donald Trump. Han kan heller inte fälla Donald Trump. Han kan möjligtvis väcka talan i någon form av instans eller utsätta det här för en rättslig prövning via en åklagare då. Det är så det går till. Och när vi ändå är inne på den rättsliga processen så kommer vi naturligtvis till Sverige. Och de här rättsliga processerna är naturligtvis kända i USA och har varit så länge. Det är ingen tillfällighet att den internationella skiljedomstolen för affärstvister ligger i Sverige. Det är så att där sker i princip allting hemligt. Det är inte så att det internationella samfundet har råd att ha en sån tillställning som inte är rättssäker. Om någon undrar varför det med en sån emfas framhärdas att det svenska systemet är jättebra och det är rättssäkert, vi har rättssäkerhet. Ja, då blir ju svaret lite lätt svävande kanske. Men om man drar sig till minne sådana tillställningar som Thomas Quick till exempel. Eller Estonia-katastrofen eller Palmeutredningen för att ta några av de större. Så kan vi ju samtliga konstatera att någon rättssäkerhet, det är i alla fall inte någonting som Sverige lider av i övermått. Det är naturligtvis så att det här förstår Donald Trump. Precis som att demokraterna förstår, republikanerna förstår, att alla förstår att teatern med Russiagate är på väg att ta slut. Det är så långt gånget att Robert Mueller erkänner på något vis, eller i alla fall säger han det, att han känner inte till Fusion GPS. Och då Nelly Orr som var tillsammans, eller gift med en Bruce Orr som jobbade på justitiedepartementet under Barack Obama, vilket då implicit innebär att någonstans i det här finns alltså Barack Obama inblandad. Och så hårt som att Sverige har intecknat sig för det här så kan man säga att svensk trovärdighet när det gäller den ägardirektivstyrda opinionsbildningsmediernas del i saken, den håller på att gå fullständigt sönder och samman. När det handlar om till exempel en sån sak som Iran så kan vi väl också konstatera att den svenska båten, den är numera svensk, alltså den var ju engelskflaggad i och för sig, men ägandet står allt Stena för. Och Stena är ju ett jättestort rederi internationellt, ett av de största. Och det är naturligtvis så att ska man köra kanoner till Indien till exempel så går det liksom inte att ta bussen med sådana. En haubits väger kanske mellan 15-20 ton där, 77. Och det behövs alltså tillgång till rederier och sådär. Och tittar man i så att säga, kölvattnet på de här båtarna, höll jag på att säga, men organisatoriska kölvattnet i vart fall, så inte hittar man då några stora bildsamlingar på Göteborgs starke man och Sten A. Olsson, grundaren till Stena-rederierna. Det finns naturligtvis anledningar till det, att de inte förekommer på bild tillsammans.
Och man kan också konstatera att Göran Johansson, han uttalar sig på Sten Allan Olssons begravning om hur täta och goda kontakter de hade. De var nästan dagligdags. Men det är naturligtvis så att den här stan Göteborg, den är uppbyggd kring den här typen av hantering ända bak till 1618 där med Gustav II Adolf. Och sjöfart är alltså det som gäller och all sjöfart kan inte vara registrerad. Så när Stenabåten inte heller vill vara registrerad nere i Hormusundet, då kan vi konstatera så mycket om att de har slagit av transpondrarna. Att slå av transpondrarna i kanske det mest aktuella och välkända området just nu i den geopolitiska historien, det verkar inte så smart. Antingen är det så att man gör det här som en ren provokation och då är det Investor som ligger bakom. Eller så är det så att man har transporterat någon form av gods som man vill komma undan med. Men det var ju ett sällsynt dumt försök. Så det är inte särskilt trovärdigt. Det är alltså en provokation. Och man kan ju konstatera det om man tittar lite omkring sig i det här. Att för ett par månader sedan så sa Donald Trump att han förstod inte varför USAs befolkning skulle betala för skyddet av sjöfarten i Hormusundet och Persiska viken. Och det kan man ju tycka är en riktig iakttagelse. Vi kan också konstatera att Mike Pompeo sa att det här med engelska båtar och Iran är en rent engelsk angelägenhet. Och som av en händelse så blir det ett litet möte här strax innan Boris Johnson blir vald. När Boris Johnson blev vald, då visste man på Investors kontor med all säkerhet att det blir Brexit. Och oavsett vad svenska medier säger om den saken så vet man det. Och man vet också att NATO kommer att kollapsa och EU kommer att falla samman, precis som vi har sagt, en evighet snart. Och precis som sagt att Israel kommer destabiliseras inifrån och kollapsa och också upphöra i sin nuvarande form. Hur som helst så föreslår då England påpassligt nog att man ska bilda en europeisk styrka för att skydda sjöfarten i Persiska viken och Hormusundet. Det är naturligtvis inte alls tillkommet av en slump. Svenska Dagbladet försöker försvara den här manövern på något märkligt vis. De försöker försvara många saker på märkliga vis. De ägs och kontrolleras av Schibsted och så vidare. Det är bankerna bakom igen då. Vi kan hur lätt som helst se nu. Det är bara att lägga ihop hur historiens trådar går ihop bakåt. Och vi kan också konstatera en annan sak. Och det är det att det är bara lite grann av det som har förevarit. Det amerikanska AT&T har under hela 1900-talet i princip haft representation av Investor i sig. Och härska genom söndring, det gör man så att säga helst genom att verka utan att synas. Det finns inga möjligheter att Sverige slipper ur det här nu. Inte ens om ASAP Rocky får 1000 år på finkan på Långholm med värsta caset. Men som sagt, svenska medier hävdar att vi har en rättsstat. Vi vet alla hur det gick med Thomas Quick. Jag tror inte det finns något annat land i världen som har haft folk sittande för 9 mord varav de har begått inget alls. Och där man har haft psykologiska teorier till grund för rättskipningen som bygger på förträngda minnen införda av en viss, om hon var fru, Margit Norell. Det är en riktig soppa helt enkelt. Och det enda sättet vi kan komma till rätta med allt det här, det är att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket för att vilja adressera rätt problem. Det kommer alltså att inte hjälpa och gnöla om att bankerna skapar pengar och ingenting. Det är inte det som är problemet. Problemet ligger helt och fullt i den icke-produktiva belastning som betalningsmedel för med sig. Det är ett av många verktyg inom ekonomin som är 15% av det moderna totala kriget. Och informationshanteringen är ju som bekant den stora delen, den 80-procentiga delen i det här. 5% är kinetisk militärverksamhet i den lilla delen. Och den blir bara mindre eftersom det här nu allt mer hela tiden handlar om lågintensiva inbördeskonflikter i en eller annan form. Det kommer ju att stå på
bra mycket under de kommande tiden. Och jag ska försöka ta mig ur min violblyga sinnesstämning och göra några fler filmer lite oftare i alla fall. Okej. Okay.